Ja, då tar vi en som heter Finska Polkan då, tror jag han heter det. Om inte han får ringa in och säga den. Ja, men pappa sa att det är den du kan. Jaha, jag vill ha en enda. Jag tyckte Andersson blev bättre och bättre på folk efterhand. Trumslagarna slår i ballonger också så det smäller.